Nu har vi kommit till del 3. Det är alltså den sista delen av 3. Vi hade först introduktion, sen hade vi del 2 som kallas konfrontation, och vi är vid resolution. Och här i den här tredje och sista delen ska protagonisten en gång för alla besegra antagonisten. Här kommer faktiskt den här protagonisten att få all tänkbar hjälp av bipersonen. Här kommer all hjälp in. Här kommer nästan omöjliga metoder att hjälpa hen att gå vidare till slutet av den här spännande berättelsen. Förutom att vi har kanske lite otroliga lösningar, så kan vi också ta in en lite spännande grej från filmvärlden som kallas payback. Payback kan vara en trollramsa, det kan vara en röd näsduk, det kan vara en hammare, det kan vara ett meddelande i telefonen. Och just den här lilla detaljen här kan vara lösningen till att nu fixar vi hela grejen. Det var det här som fick antagonisten att bryta samman. Och varför heter det payback? Jo, den här lilla detaljen som ska användas här, det var kanske någonting som vi såg i början. Det kom fram redan här någonstans som en liten detalj, och vi undrar vad är det där bra till? Vad ska man använda den där till? Det är ju en konstig grej. Sen i slutet av filmen så kommer vi på, aha, det var det där. Det var till det som det behövdes. Och det här kallas payback. Och här får man faktiskt vara lite finurlig med det. Vår protagonist kommer att i den sista och avgörande och den tuffaste striden kommer den att besegra antagonisten. Så då du har tänkt ut hela din story, så då har du kanske tänkt dig just den här händelsen, den här mest spännande grejen. Och den ska du inte använda här. Den ska du faktiskt spara till allra sist, där det avgörande kommer att ske. Så det är kanske helt smart att då du börjar göra din berättelse, börja från slutet och gå till början. Då kommer du att få en berättelse som sitter ihop och som kan bli riktigt, riktigt spännande.